Ja, jag var morgonpromenad med min hund som jag brukar vara varje morgon. Kommer upp i en park och hör någonting som det är något tumult liksom, som pågår där inne i parken. Så ser jag att det är två människor som ligger och brottas på backen. Så jag går fram, ropar på dem. Då blir det helt tyst. Ser ju inte riktigt vad det är som håller på att hända i första läget sådär. Däremot när jag kommer fram till dem så blir det liksom stilla. Varpå den här killen som ligger uppe på den här andra vänder sig upp emot mig och säger att det är ingen fara, det här är min tjej så du kan gå härifrån. Och då blir jag så här, nej nu det här är Du ser att det är han håller allvarligt. för hennes mun Precis, han också. håller för hennes mun och då, det är då jag börjar förstå att det här liksom är ja, det är inte bra. Och då hör jag att hon ropar på hjälp. Så hon ropar på, ring polisen, snälla hjälp mig. Med handen över munnen. Så att jag hör det väldigt dovt liksom. Och då tar jag tag i honom och så sliter bort honom ifrån henne. Så där stoppar du ju liksom våldtäkten och tar hand om henne och så. Men du stannar ju inte där, utan du ger ju liksom fasen på att den här personen ska inte gå fri. För vad gjorde han då när du får bort honom? Vad hände då? Ja, precis. Jag tar upp honom, sliter bort honom ifrån henne och ställer honom upp. Och så säger jag åt henne, nu står du kvar här. Då tittar jag mot henne då. Och då reser hon sig upp och går därifrån bara. Och då tittar jag mot henne lite snabbt. Då sticker ju han. Då kommer hon tillbaka till mig. Och då ringer jag polisen då. Men sen följer du ju efter den Sen personen. följer jag efter. Du som sagt, du ger ju inte där, utan du bara, han ska Ja, precis. Vi får syn på honom, men han har sprungit därifrån. Så vi följer efter honom till, vi går mot där vi såg han då, försvinna. Och det tar ett tag. Så vi kommer till den platsen där vi såg honom, där han försvann. Och vi frågar lite människor runt omkring där, ifall han har synts till. Då var det väl en kvinna som hade sett honom. Men vi ser han inte där, så vi står och väntar på att polisen ska komma. Då kommer han gående en bit bort. Och då säger jag till den här lilla tjejen då, för hon verkar må lite bättre så där för stunden i alla fall. Så jag ber henne att hålla i min hund då, som jag hade med mig. Så säger jag till henne att håll i hunden nu så ska jag ta honom. Och det gör du ju faktiskt. Alltså, du följer ju efter den här personen och till slut så går han in på en bensinmack där du då kan ringa polisen som kommer och tar fast honom. Och det här var ju en person som var misstänkt för många olika brott, så du gjorde ju verkligen en insats. Ja, det var väl bara en kvart innan tror jag det här hände, så hade han ju varit på en annan kvinna i samma område.